Vi nu fick se henne med en sån bravur hantera en svårgestaltad huvudroll i Stockholm för alla bitar på plats. På Oscarsteatern visade hon både komisk distans och mänskligt brådjup. En röst och en glittrande artist utöver det vanliga. Så det bara var tacksam att hon väljer att glädja oss svenskar så mycket och inte bara agera i sitt hemland väster om oss. Tuva B. Larsson! Thank you.